Vad var det? Ögon? Ja. Är det ögon i? Ja. Nej, vad säger jag? Nej, nej, nej. Va? Hej. Nu gör vi en video till YouTube, ja. Eller? Okej. Oj, vem har mosat dem där, mamma? Är det, jag och mamma. Är det du som har mosat dem? Jag och mamma. Ja. Vad ska det bli? Vad ska det bli för något då? Banankaka. Banankaka. Wow. Nu kommer hon redan detta här på Spanien. Ja.